ledarskap. Det är ett begrepp som vi har hört relativt ofta på senaste tiden och vi hör mycket kring hållbarhet. Det viktiga och grundläggande tycker vi, det är att förstå att vi är olika. Jag heter Lise Claesson och idag har jag med mig Stefan Rabb. Och vi hoppas att kunna ge er några konkreta områden att tänka på vad gäller ert ledarskap. Oavsett om du är VD på ditt företag, om du är linjechef eller om du inte har något chefskap överhuvudtaget. För i grund och botten så är vi alla ledare. Vi behöver leda oss själva. Intuition, Stefan, pratade vi om tidigare. Varför gjorde vi det? Ja, alltså, för mig är vi är ju en individ och du är en individ. Och vi känner på saker, man kan säga magkänsla, intuition och just det här vi pratar om att lyssna och våga lyssna på sig själv. Och det är ju en del som intuitionen ingår i då. Precis. Alla har intuition, vi har alla intuition, men vi är i kontakt med vår intuition på olika sätt. Och ibland stänger vi av den där kontakten med intuitionen så att vi slutar höra egentligen vad vår kropp och våra tankar och våra känslor säger till oss. Och jag tycker det är fantastiskt just som du säger att vi kan välja, men ofta så är det kanske stress, det är kanske olika saker som händer som gör säger att nej, men det struntar jag i. Och sen så misstänker jag att de flesta av er har känt någon gång, ja men det var ju det jag kände. Och varför då inte lyssna på det när det kom från början? Istället för att ha den här efterklokheten. Vi pratar innan man reflekterar före istället för att vara efterklok. Precis. De goda nyheterna är att det går att träna de här sakerna. Det går att träna och vara mer i kontakt med sin intuition. Och det är viktigt också för vi lever i konstant förändring hela tiden. Varje dag åldras vi, bara det i sig är en förändring. Allt runt omkring oss är förändring. Och förändring är ett laddat ord. Och du gillar att jobba med ord, Stefan. Alltså för mig så laddar vi och väljer ord och det lär vi ju antingen från samhället, från familjen eller från vänner. Vi väljer att ladda ord. Och det finns väldigt många ord som idag som man inte kanske ens får uttala för att det är så laddat. De kan bli nedslagen för man säger ord. Alltså men det är ju bara ett ord. För det handlar ju om att vad betyder ordet och vem väljer vad ordet betyder egentligen. Precis. När vi pratade i början hållbarhet innan vi började spela in den här videon så sa vi att okej, det finns organisationer som FN till exempel som har bestämt vad hållbarhet är utifrån landnivå. I grund och botten i våra liv så bestämmer vi själva vad ord ska betyda för oss. Sen självklart framförallt reagera. Alltså för det är ju, om jag tar ett ord som hoppa, om jag skulle definiera det värsta ordet som finns och du använder säger nu måste du hoppa. Då hade jag hela mitt känslosystem slagit igång. Vad hemskt och elak du är som använder det här ordet hoppa. För det är det värsta ordet jag vet. Precis, och det här är superviktigt att vara medveten om som ledare. Vad skapar våra ord för effekt hos den som är på andra sidan? Därför pratar vi om anpassat ledarskap. Att hela tiden ha den här finkänsligheten, lyhördheten, empatin och tolka och förstå hur andra agerar på det vi säger. För det är ett samspel hela tiden. Ledarskap är inte någonting ensamt utan det är ett samspel med andra. Och det var därför vi också bytte från hållbart, för vi kände vem bestämmer vad hållbart är? Är det ett ord som bara ligger i tiden nu för allt ska vara hållbart? Eller är det någonting som varje individ definierar och då blir det ju inget, så då hanterar vi alla lika. Och det var där vi pratade om också det här att jag är en individ, du är en individ, vi behöver anpassa oss för att få ett resultat eller ett mål vi kanske vill nå. Precis. Och i den här videon så tänkte vi fokusera på 4 konkreta områden vad gäller anpassat ledarskap. Och det första vi tänkte nämna det är kommunikation. Och vi skulle kunna prata evigheter om kommunikation hela livet egentligen. För vi lär oss så länge vi lever.
Men för att vi ska vara väldigt konkreta, idag så väljer vi att prata om kommunikation, just att saker som till exempel våga ta upp saker när de känns fel, men inte riktigt känns bra. Men det handlar ju också om det här som vi pratade, alltså våga vara sig själv. Och du är tillbaka till intuitionen igen. När någonting känns fel, det kan vara till och med någonting som känns väldigt bra. Att våga uttrycka det. Våga säga, men stopp här nu, vad händer? Och självklart så är det viktigt med situation. Därför att om det är någonting personligt till dig, då kanske jag ska vara i en situation där jag är personlig. Kanske sitta avskilt, jag kanske ska sitta på Globen inför massa folk och så ska jag berätta någonting personligt som jag behöver ge feedback på, eller vad man nu vill göra. Jag skulle inte bli så glad. Fast du kanske vann ett pris, då hade du blivit glad. Ja, då är jag glad. För det handlar ju hela tiden om det här, alltså, jag såg en film en gång, den handlade om han var expert på att leverera dåliga budskap. Men ibland kan det faktiskt vara positiva budskap också, man väljer inte säga för man känner att nej, men jag kan nog inte säga det här, det känns fel. Och det är så viktigt, för vi berikar varandra. Tänk dig när du sitter i ett möte till exempel, och tack vare det här samspelet med dina kollegor så får du helt plötsligt en idé. Eller du anar att det här skulle kunna vara ett möjligt sätt att agera. Men du säger ingenting. Och då antingen kan det hända att den där idén dör, eller så kan det hända att det tar längre tid för idén att komma igenom, som skulle gynna alla. Så det handlar inte bara om att våga ta upp saker när de känns fel, men också när de känns bra. För det är så vi växer, och det är så också vi kan anpassa vårt ledarskap. Ett annat område konkret som vi tänkte prata kring, det är mindset. Mindset finns ju många ord, det är också ett ord, men för mig mindset handlar om hur du lyssnar på dig själv. Alltså, vad säger du till dig själv? Hur tolkar du säger? Jag vet historiskt sett så jag skadade själv mitt öga, jag ser inte så mycket på det. Och då gick jag och sa till mig själv, jag är inte så tränad. Jag är väldigt dålig. Alltså jag gick och sa negativa saker till mig själv. Och vad fick jag bestämd jag? Jo, jag slutade ju träna, för det är ju ingen idé, för jag är inte tränad. Och så började jag förverkliga mitt mindset. Och det är ganska läskigt hur väl det fungerar åt båda håll. Precis. Och det är viktigt, och det hjälper att träna oss själva på att se det positiva i situationer. Att ha ett snällt mindset mot sig själv och mot andra. Ibland är det mycket lättare att vara snäll mot andra än mot sig själv. För det är klart, vi har en massa känslor. Vi pratar om det, när vi hjälper andra så är det inte våra känslor inblandade. Och därför är det lättare att hjälpa dem. Men att hjälpa sig själv med alla känslor som man har är mycket svårare. Återigen, de här sakerna går att träna. Det går att träna sig mot ett snällt mindset. Ett mindset som hjälper dig som ledare och alla runt omkring dig att komma dit ni vill. Och du säger just, jag får ju upp det här ordet också, jämföra när du pratar mindset och det här med andra kollegor eller så vidare. Att man ska ju bara tävla mot sig själv och inte jämföra att den chefen på den avdelningen gjorde så här eller den ledaren gjorde si. Och då är man i en väldigt ond spiral för sig själv som är nedåtgående. Det kommer inte skapa en stark kraft framåt. Precis. Och det skadar inte bara den som jämför sig, utan det kan också skada den personen som du jämför dig gentemot. För det blir, vi var inne på det, ett konkret exempel om 2 medarbetare på ett företag som jobbade inom försäljning, och de tävlade mot varandra utan att tala om för varandra att de gjorde det. Och inom försäljning är det självklart ganska accepterat att man hela tiden tävlar, och man har sådana här tävlingar, säljtävlingar. Men det som hände i den här konkreta situationen var att det gick så långt så att den ena kände att jag mår inte riktigt bra av det. Och när de vågade prata om det här så insåg de att det var inte någon av dem som mådde bra av det. Du är tillbaka till kommunikation igen, och hur viktigt är kommunikation? Alltså, det är basen i allt, och det är ju det är ett ämne man kan prata om hur länge som helst, för det är så spännande. Men det leder ju också in till nästa område vi pratade om.
Och det är beteenden. Precis. Och hur medvetna är om vad våra beteenden gör hos andra och hos oss själva? Du nämnde att du kanske kan nämna själv ditt exempel. Jo, men alltså, jag har en kompis, vi älskar beteenden båda två, och det var faktiskt på en restaurang. Och vi var inne i Stockholms stad, en fin restaurang, mycket småbord, så det satt 2 och 2. Och då satt vi och analyserade varje bord. Vad var det för typ av möte? Och det tyckte vi var rätt roligt. Sen så var vi osäkra ibland, så vi tänkte att vi ska gå fram och fråga vad det är för möte, för att se om våra känslor eller lästa av beteendet på ett bra sätt. Men det är också att studera andra. Och för mig så lär man sig otroligt mycket och titta hur andra beter sig. När du ser ett rum, när du är i ett konferensrum, du ser ju hur folk agerar. Och hur viktigt det är i arbetssammanhang att när du gör den här analysen av dina kollegor, sina medarbetares beteende, att du sen checkar av om din intuition stämde med konkreta frågor, så att du inte agerar från antaganden utan att du agerar utifrån verklighet. Ja, verklighet, precis. För vi kan anta så mycket och vi kan vara snabba på att dra slutsatser och göra snabba analyser eller överanalysera. Återigen kopplat till kommunikation. Och sen det viktigaste, och det nämner vi, men de flesta vet om det redan idag, att vi är ju inte våra beteenden. Men bara en påminnelse just om det, att vi har ett beteende. Vi har lärt oss ett beteende, men det är inte den vi är. Och det är intressant att du säger det, Stefan. Vad är det för risk när vi identifierar oss själva med våra beteenden? Ja, det kan ju vara olika risker, men jag ser också utifrån det här att vi kan ha beteenden som inte stöttar dit vi vill. Alltså vi gör någonting, jag har till och med folks omedvetet gör saker, och det är väldigt bra att de får veta det. Men många gånger så gör vi ett beteende som inte skapar någonting, utan det är mer att vi har lärt oss att så gör man. Jag har ett beteende som när man hade fest så skulle man ha ett spritbord därför att man skulle servera. Jag frågade varför ska man ha det? Men det var någonting den personen hade lärt sig i sitt liv, att så gör man. Och då är det punkt. Precis, så är alla de här inlärda beteenden. Och beteenden kan också tränas på olika sätt. Det finns beteenden som vi kan känna oss stolta över, och det kan finnas beteenden som vi inte är så stolta över. Och det är viktigt att fortsätta att uppmuntra oss själva att fortsätta med de beteenden som ger ett positivt resultat, som tar oss dit vi vill, som skapar den miljön runt omkring oss där vi vill vara. Och samtidigt fundera på vilka är de beteenden, reflektera då och då. Vilka är de beteenden som jag skulle vilja förändra? Det är jätteviktigt. Alltså reflektion överhuvudtaget i alla de här ämnena vi har pratat om är ju otroligt viktigt att se den här tanken, det här mindsetet, vad ger det mig? Eller om jag kommunicerar så här, man kan ta till sina barn, om jag säger så här till mina barn, vad händer då? Ja, de vägrade göra det, okej. Kan jag säga det på något annat sätt? För du levererar ett budskap, då får du en respons på det. Precis, och vi kommunicerar på många olika sätt. Hur vi beter oss är också ett sätt att kommunicera. När vi reflekterar över våra beteenden kan vi också se, säger jag någonting med orden, men säger jag något annat med mitt beteende? Eller är jag konsekvent med vad jag menar? Kommer det verkligen inifrån den där övertygelsen? Och då stämmer både mitt beteende och mina ord. Men är jag inte riktigt övertygad eller lyssnar jag inte på den här intuitionen, då kan de gå lite åt olika håll. Och det kan vara svårt för de som vi jobbar med att egentligen förstå vad vi säger. För det är inte vad vi gör. Ja, men sen så tror jag, och det pratar vi om, alla de här 3, eller vad man än gör, så handlar det om att vara sig själv. Men det gäller också handla om, vi pratar om vilka mål man har. Precis. Superviktigt. Vad är det för mål? Och det är inte alla, det vet vi av erfarenhet eftersom vi jobbar med ledare, vi jobbar med företagare och coachar. Det är inte alla som har tydligt för sig vilka som är deras mål. Så vi nämnde det sist här, men det är egentligen det första vi börjar med. Jo, och sen kan man sätta sig i en taxi och utan att säga någonting till taxichauffören så förväntar vi oss att vi ska komma till rätt ställe. Det är så att jobba utan mål.